FaceTime-morsan, FaceTime-stabben, glad morsdag från ängslig grabben. Inget kul med pandemier, därför undrar jag hur ni två har det i er. Långa riskgruppsisolering, kan ni göra en donering? Min gitarr har gamla strängar, så jag undrar, kan ni swisha mera pengar? Jag har inte en corona, men mot ränta kan jag låna. Mamma mässa, inköpslista, så slänger jag in maten nu på tisdag. Jo, jag borde väl berätta att min fru, nu före detta, hon har flyttat in till grannen, som hon alltid kallat den perfekta mannen. Ut i världen finns tendenser att de öppnar länders gränser. Och min bäste kompis Tage, han har en rätt positiv känsla i sin mage. Honom ska de permittera, ja nu vet jag inget mera. Kram och slängkyss på mors dag igen, det dröjer innan vi får ses antagligen. Vi får träffas när vi kan sen, självklart tänka på distansen. Restriktioner rädda livet, men 2 meter till din skärm är överdrivet. Jag knappt ser dig, blott en strimma, ditt visir har massa imma. Du har munskydd, men skitsamma, du är ändå bäst och vackrast, lilla mamma.